Det handlar om V42, V54 och V31, ett Montelopp, det lika det sjätte loppet här ikväll. Och här ska samtliga 11 hästar starta, de efter bilen. Klart för start. Och de har cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen i vägfältet. Snabbstartare gör två Myrsjös Ruter S. Utifrån kommer också nummer 8 Harabaktus. Myrsjös Ruter S, Harabaktus backar ner. Vi har där nummer 10 Ivars Joker invändigt, 4 Fantom. Där finns i andra spår också nummer 6 Numevin invändigt om den, 5 Lapplove. Längre ner finns också nummer 1 Sotana. Där finns även 7 Kake. Vi har nummer 3 Moj Edel avslutade gör, 11 Nygårds Drivex. Där finns också 9 Sundbo Bysen. Upp till 500 meter kommer ledande 2 Myrsjös Ruter S. Kommer upp till halvvarvet i detta nu, då stannar klockan där på 1:27,1. Inga rörelser i kön. Vi har i rygg på ledaren nummer 8 Harabaktus. Första häst i andra spår. Där har vi med nummer 10 Ivars Joker. Tredje invändigt 4 Fantom. Har nummer 6 Numevin på utsidan. Längre ner Lapplove. Där finns också nummer 7 Kake. På väg fram i spåren kommer nu nummer 7 Kake och provar. Vi har där bakom också 3 Moj Edel, nummer 1 Sotana som tar sats från kön. Hänger på där bakom, det gör Sundbo Bysen. När vi nu har avverkat 1000 meter, då stannar klockan på 28,4. Då har vi dem strax ut på slutvarvet med 2 Myrsjös Ruter S, 10 Ivars Joker i rygg på ledaren Harabaktus. Där finns Numevin, 4 Fantom. Faller tillbaka, det gör 1 Sotana fram däremellan hästar. Nummer 3 Moj Edel provar långt ner, det gör också Sundbo Bysen. Laddar gör Nygårds Drivex och nummer 7 Kake. När vi nu strax ska ut på den sista borta långsidan, 800 meter hem. Leder gör Myrsjös Ruter S, har på utsidan Ivars Joker. Upp där som tredje Harabaktus, vi har Lapplove. Där finns nu snabbt fram i spåren Fantom, har med sig nummer 3 Moj Edel, 1500-ringen 27,2. Snabbt upp som tredje fjärde nu Fantom tillsammans med 3 Moj Edel. När vi nu strax ska in i slutsvängen, då har vi en ny ledare i form av 10 Ivars Joker som nu pressar och tar över. Lämnar upp ett par luckor ner till andra hästen, Myrsjös Ruter S, som tredje Moj Edel. Men det är långt fram för favoriten till en bortflyende nummer 10 Ivars Joker som har skaffat sig många längder ner till de övriga. Upp som andra nu nummer 3 Moj Edel försöker att ta upp jakten på en bortflyende Ivars Joker. Vi har där Myrsjös Ruter S och Fantom. Nu med 120 meter kvar har ledaren nummer 10 Ivars Joker ser ut att kunna gå avstandande in mot mål. Caroline Forsner, Anders Lundberg tränar. Då går det långsamt nu för nummer 10 Ivars Joker, men de närmar sig inte betänkligt där bakom. Vi har här in mot mål en försiktig 10 Ivars Joker.